Vapenskramlaren uppgraderar är påfylld. Säkerhetsbarriär inaktiverad. Vi kanske kan hitta en väg in i pumpstationen nu. Som ruttet amöboidslem. Jag tror att blargarna har en del dyrgripar gömda här. Flera av dem.
Dr. Sargon har kommit för att döda. Varför gömmer ni er ruttnar i farasen? Mr. Sargon vill ju bara döda er. Jag ska skona dig. Stående. Du fullbordade precis en kortuppsättning. Thank you.
närmar sig. Säkra. En syrgasmask! Nu kan jag äntligen andas under vatten! Skramlaren uppgraderar inte sig själv, bara så du vet. Ammunition påfylld. Så går det till när man gör ett grymt vapen ännu grymmare. Yeah.
Thank you.
tjänst och köp någonting, va? Om jag bara... Så ska det gå till!
förråd. Hej!